Hela glada ekonomistudenter, jag tänkte här ta upp ett exempel om bidragskalkylering för ett handlingsalternativ. Och i detta fallet så ska vi prata om ett café och våfflor. Jag blev så himla sugen på våfflor varenda gång, men vi kör på. Ett exempel alltså på hur man räknar täckningsbidrag och särintäkter och särkostnader behöver vi veta. Och det de vill göra är ett handlingsalternativ, det vill säga köpa in en våffelmaskin. Så då börjar vi. Bidragskalkyl för en café alltså, det är det vi ska syssla med. De undrar om det är lönsamt att köpa in den här våffelmaskinen. Och det är ett handlingsalternativ vi ska titta på. Ett handlingsalternativ innebär alltså att det är någonting som ett företag funderar på om de ska göra eller inte. Och det är det de funderar på här. Ska vi köpa in den här maskinen eller inte? Är det lönsamt eller inte att göra det? Det kommer att kosta dem 12 000 kronor att köpa maskinen och de förväntar sig att kunna använda den i 4 år. Och den här maskinen, den är tydligen en elslukare, för det kostar 20 kronor om dagen att ha den här maskinen och köra den. För att göra våfflor så behövs det smet och de flesta köper både sylt och grädde till och för det kostar det 9 kronor per våffla. Om de köper in den här maskinen så kommer de att göra fler våfflor, vilket innebär att de behöver ha arbetskraft, alltså att någon arbetar ytterligare 3 timmar om dagen. Och det spelar ju ingen roll om det är en person som arbetar 3 timmar mer eller om det är 3 personer som delar på och jobbar varsin timme mer. Utan det är 3 timmar om dagen och en timme kostar 120 kronor att ha de anställda och arbeta och den här kaféet har öppet 300 dagar per år. Så vi ska göra en bidragskalkyl. En bidragskalkyl är alltså den här uppställningen att man ställer upp det i särintäkter och särkostnader och räknar ut täckningsbidraget för det här handlingsalternativet. Alltså är det här handlingsalternativet ekonomiskt lönsamt eller inte? Särintäkterna för exempel då om de säljer 30 våfflor kommer att vara... på de här 300 dagarna kommer att vara 225 000 kronor. Och då ska man veta också att priset för en våffla det är 25 kronor. Och sättet man räknar ut det här, jag gör en liten etta här och så sätter jag uträkningen här ute. Det är att du tar 30 våfflor som de då säljer per dag gånger priset som är 25 kronor. Och så hade de ju faktiskt öppet i 300 dagar så vi tänker oss att de gör detta varje dag. Då kommer vi få resultatet 225 000 kronor. Och det behöver jag ju faktiskt inte skriva där för det hade jag ju redan skrivit i vår bidragskalkyl. Om vi istället säljer 40 våfflor per dag så kommer vi ju att få en särintäkt på 300 000 kronor istället. Och man räknar ju ut detta på precis samma sätt. Det vill säga att du säljer nu då 40 våfflor per dag och du tar betalt 25 kronor per våffla och du gör detta i 300 dagar. Så det här är särintäkten för de här två stycken alternativen. Sen har vi varukostnaden, det kostar ju 9 kronor per våffla och räknar man ut detta så kommer det bli 81 000 kronor för alternativet om du säljer 30 våfflor. Sättet att räkna ut detta på är att det är ju fortfarande då 30 våfflor du ska sälja. Det kostar 9 kronor per våffla att köpa in råmaterialet till smeten och till grädde och sylt och vi gör detta 300 dagar lika mycket och då får du att det blir 81 000 kronor. Om du gör samma sak fast för 40 våfflor så kommer du att få reda på att det är 108 000 kronor. Och vi sätter en 4 här och skriver upp hur vi har räknat ut detta. 40 våfflor gånger 9 per våffla och 300 dagar. Det är viktigt när ni skriver i de här uppgifterna att ni inte skriver uträkningarna själva i själva bidragskalkylen. För att det blir så kolossalt rörigt då. Och det är helt enkelt inte så man gör för det blir svårt att läsa. Jag ser att det finns en del mindre bra exempel på det i boken. Men enklast är att bara hålla isär det. Så att när ni skriver svaret
på en provfråga att ni inte blir av med poäng för att ni kladdar till kalkylerna och det inte går att läsa riktigt exakt när ni faktiskt egentligen kan det. Och det är ju väldigt onödigt, för kunskapen finns ju där. Så håll det här rent, håll uträkningarna på sidan och håll kalkylen för sig, så blir det mycket lättare. Personal, ja, de vill ju ha lön. Så 108 000 kronor kommer det bli om vi ska ha personal som jobbar extra 3 timmar om dagen för att göra de här extra våfflorna då. Och då skriver vi också hur vi har räknat ut de här 108 000. Och det var ju 3 timmar om dagen, 1 timme kostar 120 kronor och vi gör det i 300 dagar. Lönen kommer inte att ändras. Enligt uppgiften så säger de inte att det ska ta mer arbetstid eller behövas mer personal om man gör 40 eller 30 våfflor, vilket man i och för sig kan tycka är lite konstigt. Men det kanske går så snabbt så att de här sista 10 påverkar inte så mycket och då har du samma uträkning på det för de här 40 våfflorna. Värdeminskningen för maskinen kommer att bli 3000 kronor. 3000 kronor utav den anledningen att maskinen kostade ju 12 000 att köpa in och man förväntar sig att den ska vara i 4 år. Det är dess ekonomiska livslängd. Och då har man en värdeminskning, alltså det man sliter på maskinen, på 3000 kronor för varje år. Och det kommer inte ändras enligt exemplet om man gör 30 eller 40 våfflor. Det kan man också tycka att det skulle göras, men det här är ändå ett förenklat exempel helt enkelt. Elen, den kommer att gå till 6000 kronor om du gör 30 våfflor om dagen i ett år. Och sättet vi räknar ut elen på, det är att vi har 20 kronor om dagen elkostnad i 300 dagar. Om vi istället gör 40 våfflor om dagen. Så har de i exemplet inte sagt att det ska dra mycket mer med el. Så att då har vi den samma kostnad på den för 40 våfflor. Samma resonemang här, det borde det rimligtvis göra då. Men i det här exemplet så har de valt att det inte ska göra det. Slår vi ihop kostnader här så blir det 198 000 kronor för exemplet med 30 våfflor. Och slår vi ihop det för exemplet med 40 våfflor så blir det 225 000 kronor. Täckningsbidraget räknas ju ut med att man tar särintäkterna minus särkostnaderna. Och då får man fram att för 30 våfflor så har du täckningsbidrag på 27 000 kronor. Och för 40 våfflor så har du ett täckningsbidrag på 75 000 kronor. Så det var ju en avsevärd skillnad här på de här två. Lönsamt, ja, är det ekonomiskt lönsamt? Det är alltid ekonomiskt lönsamt om täckningsbidraget är mer än 0 kronor. För då tjänar man ju pengar och det bidrar till övriga verksamheten och betalar de kostnader som finns i övriga verksamheten. Men sen finns det ju också alltid ett men. Man måste ju fundera på andra saker, det är inte bara ekonomin som styr. Och jag skulle ju säga att resonemanget här med hur vidare det är lönsamt eller inte totalt sett. Då för att komma upp på högre betygen så måste du även ha ett resonemang som betyder att man tar in andra faktorer. Ja, det är möjligt då att det är ekonomiskt lönsamt. Men hur ser marknaden ut? Marknad till exempel. Alltså kunder. Har man så många kunder som köper? Eller blir det så att helt plötsligt har man tillräckligt många kunder så måste man köra drive och sänka priset och så vidare. Kan man få leverans av varor? Leverans. Har vi leverantörer som kan leverera till det här priset? Och det är kanske till och med så att man kan få avtala till ett bättre pris för att man säljer fler. Det handlar ju också om lön till de anställda. Kommer det räcka med de här timmarna eller kommer det inte att räcka? Och det finns många, många fler sådana här resonemang som man ska ta in. Eller ska man inte, men som man kan göra för att få det lite mer nyanserat på huruvida det är lönsamt eller inte. Men helt ekonomiskt så ja, man får ju in 27 000 till företaget här om man säljer 30 om dagen och 75 om man lyckas sälja 40 om dagen. Så det är ju lönsamt.
Och det här hoppas jag hjälpte er, det här exemplet. Och nu hoppas jag att ni alla lyckas bättre med att räkna täckningsbidrag. Och gud vad jag är sugen på våfflor, inte ni det? Tryck gärna tummen upp om ni tyckte det här var bra. Och ha en superbra dag!